Vi har pratat mycket om vårbudgeten som presenterades klockan 8 i morse. Marcus Oskarsson har återigen tagit plats i studion för att tala mer om den. Ja, vi har ju pratat lite grann om hur vinnare och förlorare bland väljarna. Men nu vill vi veta, Marcus, det här är ju en kompromissbudget mellan fyra partier. Och vilka är vinnare och vilka förlorare bland dem? Ja, det är ju en väldigt viktig fråga när det gäller politiken också. Och om vi börjar titta här på Liberalerna, som också är med i den här budgeten, så har de fått igenom en satsning på fler lärarassistenter, och det är en rejäl satsning. Det är uppemot en halv miljard nästan. Satsning på skolan, det är en typiskt liberal fråga, Jan Björklund, här med skolan. Insats mot hedersvåldet har Liberalerna fått igenom också. Det är också en paradfråga för Liberalerna. Satsningar på kriminalvården och personlig assistans, det är en fråga som Liberalerna har drivit mycket. Sen är det ju så att det är ju inte bara ett parti som har drivit respektive fråga, utan man får draghjälp och så också. Så vi kan väl säga att Centern har också jobbat mycket med personlig assistans, mer pengar dit. Hej allesammans! Underbart att ni följer mig i politikens spännande värld här på YouTube. Nu ska vi göra en stor satsning så att ni bland annat kommer få alla klipp mycket snabbare än tidigare. Samtliga klipp om mig kommer samlas på en och samma sida. Ni kommer få klippen snabbare. Ni kan läsa fördjupad information om mig, och det blir mer saker på den här sidan framöver. Därmed kommer det heller inte att publiceras fler klipp om mig på YouTube. Istället ska ni gå in på tv4play.se/Marcus. Och jag stavar Marcus med C. Det kanske ni känner till. Så för att se klart på det här klippet som ni såg på alldeles nyss, och för att se alla andra klipp med mig i framtiden och massa extra material, så är det nu en ny sida som gäller. tv4play.se/Marcus. Tack för att ni kollade. Hej då!